QR code, it will not speak, it's only display. Okay, yeah, of course, it can say. Is it still seeing in my phone? It will not speak the QR code. Okay, that's good. It just speaks something rubbish. Okay. Very good. Ready, set. Röd tröja. Ja, roboten anfaller alla med röda tröjor. Det är en galen älg. Han har ätit för mycket övermogna äpplen. Akta så att inte skjuter dig i kepsen där borta. Det är en jägarälg. Vanligtvis så brukar ju jägare vara ute och jaga älg, men här verkar det vara så älgen jagar människor. Ja. Nu kanske den ser... Eller ser den skylten som blå nu? Det var något problem med det tidigare. Ja, det är lite så random. Ibland blir det blåa rött, ibland blir det röda blått. Den är lite färgblind kanske. Ja. Can we do a second try? Just we want to calibrate the. We want to calibrate for the red color. You will have a second try later, but if you want, you can end this round, and you will have time to calibrate it. But if you want, you can just use the time. You have 10 minutes. That is, that's good. Yeah. Oi, oi. Alla lag kommer på ett svårt försök. Spring det över, så är det många, många andra uppgifter. Ska gå på två och hitta ledningsnittplatser, så det finns många uppgifter kvar att lösa.
Move right. Stop it, move right. Ja, jag tror det. Vad är det för färgrymd ni använder som blandar ihop rött och blått? Vi får ta det med vår indiska expert. Vi kollar med honom. Om vi tar det där så att jag också förstår, vad pratar de om egentligen? Ja, de använder ju en kamera för att hitta saker. Hitta till exempel biljettautomaten. Och precis som människor så har kamerat sensorer som mäter intensitet. Vi har tappar och stavar i våra ögon. Kameran har känselsensorer som reagerar på våglängden. Sen kan man konvertera den här fysikaliska våglängden till olika värden, olika färgrymder. Nu har de valt en färgrymd där blått och rött ligger lite nära varandra. Nu är det svårt att skilja på dem. Så den funkar inte redan? Ja, så kan man också säga. Vi kan ju hoppas i alla fall att det kommer till sand. Just det. De har alltså ett försök till på sig och lite tid där emellan. Absolut, det kommer de hinna. Och då kan man hitta festivalen. För det beror på ljuset också, hur mycket superljus det ligger på. Men hur smarta är de här då? Ja, ungefär lika smarta som en dragmask kanske. Eller en liten djur. Så det vi ser på film är inte det i morgon? Nej, det finns ju bra och dåliga filmer. Verklighetstrogna är lite verklighetstrogna. Nu verkar de bryta för de tar inte robot. Ja. Då är det rullande över och vi kan stoppa tiden.